Warte, winken. Entonces está, ya está. Stop, then bend this A. Hey, nee, ze heeft mycket. Hey, hur 270 grader? Typ så här, då. Är det där någonstans? Om den bollen står så här, kolla. Om den står så, riktningen så här, 270. Först ska svängas 90, och sen 90 till, och sen 90 till. Är du med? Mm. Den här pin ska visa åt typ vänster. Så om vi svänger så här, om vi gör 90 grader så tänker vi göra så här istället. Ja. Sänk. Kommer du klara dig igen? Ja, titta!